شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመጽንሕኩም حسن جوز في شاملين جوز فريد فورمير كم تخل ጊዜ ቃል ሒዝናን መዓልትን መጽሎም ድማ ነዝ መዓልት ዝኾን ናይ ህይወት ቃል አንጺና ኣለና ويدوا بكميت مدليفون دولس فدنا تاغن لوم نكافو ቃል እትደልይዎ በጊዜኹም አድጎ ወድብሊ وداgens ord det är med det tid ni har erövrat det ni vill ha. Efeson 5:15 I Efesierbrevet kapitel 5 vers 15 እምበአርሰ ቅንያ ጥቁፊ እሞ ጊዜ አዲኩም ከም ለባማት እንበር ከም አያሹ ዘይኮነ ከመይ ብጥንቃቄ ከም ትማላለሱ ተመልከቱ Se alltså noga upp med hur ni lever, inte som ovissa människor utan som visa. Ta väl vara på den tid som är kvar, ty dagen är onda. ሪኹም ጊዜ ለባመን ዓሻን ኣለዎ Tiden har människor som är visa och ovissa i det. ማለት ኣብ ጊዜኦም ለባማት በጊዜኦም ንህይወቶም ዘዋጽኦም ነገር ድጎዙ እዮም De som är visa i sin tid, det är de som använder tiden för deras bästa. ኣብ ጊዜኦም ለባማት ጊዜኦም ንኽኾንዎ ዝደልይዎን ዝሓልምዎን ኣሕሊፎም ድብዮም De som är visa i tiden, det är de människor som investerar sin tid i det de drömmer och längtar efter. ወሃብ ጊዜ እግዚአብሔር Den som ger tid, det är Gud. ኣማሓዳሪ ጊዜ ግን ሰብ እዩ Men den som förvaltar den, det är människan. ስለዚህ ኣብ ህይወትኩም ገለገለ ዘይትደልይዎም ጊዜኹም ሂብኩም ይኹን ከምኡ ጌርኩሞ Så det är saker som ni ser i era liv som ni inte är glada över, det är ni som har gett tid åt det. ጊዜ ብባህሪኡ ንዝሃብካዮ ንዑ ይደምስለካ Tiden i sin natur, den gör att du liknar det du ger tid till. ንሑሱር ነገር እንድሕር ሂብካዮ ሕሱር ይገብረካ Om du ger din tid till något som är lågt värde, det ger dig det. ንኽቡር ነገር ተሂብካዮ ካ ይኽብረካ Men om du ger det till något som är värdefullt, det hedrar upp dig till. ስለዚ ኮይንኩምሞ ዘለኹም ባዕልኹም ጊዜኹም ዝሃብኩምሞ እዩ Så allt det ni har blivit till, det är det ni har gett er tid till. ገለ ኣብ ቅድሚ ስሞም ኢንጂነር ዶክተር ምናምን ተጻሒፎም ዘሎ ሰው ኢሎም ኣይኮኑና ጨማ Vissa som har fått en titel innan deras förnamn, doktor, ingenjör, allt det här, det är inte som har kommit med en slump. ነዚ ስም እዚ ንኽኾንዎ ጊዜኦም ወፊዮም እዮም För att få det här titeln, de har offrat sin tid till det. ስለዚ ሎሚ ኣጠቓቕማ ኣምላኽ ዳሃበና ጊዜ ንፍለጥ Så låt oss veta hur vi använder det gåva som vi har fått av Gud, som är tiden. እንተ ደኣ ኣመና ዌስት ንገብሮም ታይም ክበዝሑ እንድሕር ጀሚሮም ዝጠፍኡ ጊዜ ብዙሕ ክሳራ ክንከስር ኢና Så om det ökar i timmar som vi slösar i ovärde, vi kommer att gå förlorade. ጊዜኹም ንትደልይዎ ነገር ጥራሕ ኣሕሊፍኩም ሃቦ Ge endast er tid till det ni vill investera i. ሽዑኡ ጊዜኹም ድማ ነቲ ትደልይዎ ነገር ገዚኡ ናትኩም ክገብረልኩም እዩ Och då kommer automatiskt tiden göra att ni kommer erövra det ni vill ha. ኣብ ህይወት ክትኮንዎ ትደልዩ እትኾንዎ ብጊዜ ጥራሕ እዩ Det ni vill vara i livet, ni kommer endast vara det genom tiden bara. ክትኮንዎ ንዘይትደልዩ ነገር ሰከንድ ይትሃቦ Så ge inte en sekund till de saker som ni inte ens vill vara i. ኣብ ጊዜኹም ለባማት ኩኑ Var visa er tid. ኣይትዓሹ Var inte dårar i det. ንትበኺሉን ንትሓዝኑሉን ኣይትሃቦ Ge inte er tid till det ni kommer få gråta och sörja för. ንትሕጎሱሉን ንትኸብሩሉን ኣሕሊፍኩም ሃቦ Ge det istället till det ni kommer vara glada och bli hedrade av. ከም ለባማት ብጊዜኹም ክቡር ውፅኢት ኣብ ህይወትኩም ኣምፁ Var visa i era liv med det. ሻሎም Guds frid.